Hej! Micke här på Elitpaddel. Nu är vi igen här i hallen och idag har vi äntligen fått äran att testa två rack som vi varit sugna på väldigt länge. Nämligen Born Summon Prisman och Maxima Summon Prisman från Valion. Precis som vanligt så kommer ni få lite mer teknisk information om racken under videons gång. Och i slutet av den så kommer ni också få höra vad vi tycker efter att vi har spelat igenom dem. Missa heller inte i beskrivningen här nedan er exklusiva rabattkod som ger er minimum 10%. Inte bara på någon av de här modellerna. Utan på mängder av andra paddelprylar. Men nu drar vi igång. Då har det blivit dags att titta lite närmare på de tekniska specifikationerna på modellerna. Och vi ska börja med Maxima-modellen. Det här har då en hybridform, den har en något lägre balans och racket väger 345-365 gram. Namnet Maxima är betydelsen av en form på rack Valion tagit fram och som då är en hybrid mellan en rund och en droppform. Denna hybrid ska då vara ett utmärkt alternativ till spelaren som söker kontroll och stor sweet spot samtidigt som den också vill ha bra access till fart. Det här gör då racket väldigt allround och därmed passar en bred målgrupp. Utformningen på ramen, som kallas Prisma efter utseendet, är byggd för att skapa mindre luftmotstånd och med detta blir lättare att svinga genom luften. Det här är då också utrustat med Prisma Bumpern, som då är ett ramskydd framtaget att passa just den här formen. W i modellbeskrivningen betyder att racket är tillverkat i ett mjukare gummi som då lämpar sig absolut bäst i spel under 25 grader Celsius. Självklart fungerar racket att spela med i varmare temperaturer, men optimala spelförhållanden är i svalare klimat. Modellen för varmare klimat finns såklart också, men har då istället bokstaven S i namnet. Utöver detta är racket utrustat med long grip, som då är ett något längre grepp som passar dig som gillar att slå en dubbelfattad backhand. Summum surface, som då är en centimeter längre träffyta jämfört med standard. Samt Slice Technology, som är en mönstring på slagytan som då bidrar till mer grepp och spin i bollen. Träffytan i 12K kolfiber och den hårdare kärnan bidrar till bra fart och precision. Och nästa modell är då Born-modellen. Det här är också en hybridform. Den har en medelbalans istället och väger 345-365 gram även det. Namnet Born kommer från en ny form på padderack som tillkom under 2018 och är då en hybrid mellan en diamant och en droppform. Den här formen ska då passa spelaren som söker mycket fart men som också är ute efter kontroll och större sweet spot än på ett ordinarie diamantformat rack. Precis som i tidigare Maxima Summum så återfinns här en rad olika teknologier som Prismaformen, då tillsammans med ramskyddet Prisma Bumper. Racket har det förlängda greppet och den något större träffytan samt slice-teknologin som ska ge det mer grepp och spin i bollen. Likt Maxima-racket så har man även här 12K kolfiber i slagytan och den hårdare kärnan. Då har vi spelat igenom Valion-modellerna och förutom att se fantastiska ut designmässigt så levererar de också en riktigt, riktigt grym känsla på banan. Om vi börjar med att titta på lite likheter och som vi har pratat om tidigare här i videon så har båda Prismaramen som då enligt Valion ska göra dem lite lättare att svinga genom luften. Du har Prisma Bumpern som då är ramskyddet på racketarna. Du har den lite ruffade slagytan som gör att du ska få lite mer grepp och spin i bollen. Det lite längre handtaget och det lite längre slagytan helt enkelt då. Det som skiljer racketen åt framförallt är väl egentligen formen och balansen på dem. Tittar vi på Maxima-modellen så är det en hybrid mellan en rund och ett droppformat rack. Vilket då gör att du har en något lägre balans. Och Born-modellen då, en hybrid mellan en diamantformat och ett droppformat rack. Vilket gör att du har en något högre balans än om du jämför med Maximan. Det innebär ju då kort och gott att Maxima-modellen kanske jag främst hade rekommenderat till personer som ofta spelar på forehand-sidan och söker lite mer kontroll i spelet. Medan Born-modellen då är lite mer för spelaren som ofta spelar på backhand-sidan. Som har sina avgörande bollar i det tyngre overhead-spelet eller smasharna helt enkelt då.
Men båda racketarna levererar en riktigt, riktigt härlig kontroll, riktigt härlig precision och framförallt en riktigt, riktigt bra fart. Så frågan är du en forehandspelare eller en backhandspelare? Hade jag varit du så hade jag definitivt valt någon av dem i alla fall. För att klicka hem något av racken så gör ni det via länken här nedan. Glöm heller inte bort att prenumerera på kanalen så att ni inte missar någon vidare information eller recension framöver. Forehandspelaren är jag. Tack för idag! Nu när du ändå valt att kolla på den här filmen så kanske du borde köra den eller den. Eller kanske till och med båda. Ja, båda tycker jag. Kör båda två. Det blir bra.